Här man lagt det. Oj! Nej! Aj! Hur gick det för Joel Persson? Rosén kommer dit sent. Det var han involverad på alla möjliga sätt. Vi ska titta här nu snart. Där är Joel Persson. Aj, aj, aj. Nej, den är inte fin. Den är, och han kommer från blindside. Aj, aj, aj. Ja. Det där är något. Nej. Det är matchat på en sån. Den här sekvensen och Salmonsson försöker väl att förklara hur han ser på det. Och, men det är, ja. Den ser. Man är ju bara glad att Joel Persson står upp, för det är det enda som är viktigt i sammanhanget. Det övriga får du alla möjliga sätt. Vi ska titta här nu snart. Där är Joel Persson. Aj, aj, aj. Den är inte fin. Den är, och han kommer från blindside. Aj, aj, aj. Ja. Det där är något. Nej. Det är matchat på en sån. Den här sekvensen och Salmonsson försöker väl att förklara hur han ser på det. Och, men det är, ja, den ser ju otäck ut. Man är ju bara glad att Joel Persson står upp, för det är det enda som är viktigt i sammanhanget. Det övriga får du...